Ja, Gun, vad kul att få en liten pratstund med dig här idag. Du heter ju Gun Johnston, ja. Född Södling, ja. Och uppväxt på Mon. Ja, med dina föräldrar Hilding och Anna, ja. Förstår jag. Ja. Och jag vet ju själv, vi har träffats många gånger och du har ju väldigt mycket att berätta om, ja. Allting. Och idag tänkte vi skulle börja med när du var liten barndom. Ja. Hur du hamnade på Mon och ja. Hur det gick med skola och allting, ja. Hur ni gick här ut och så. Så att det kan du börja berätta lite, ja, om hur det var i din ungdom på, uppe på Mon, hur ni, ja. Fick jobba och, ja. Och sådär. Mm. Jag föddes ju på Marö där min farfar ägde och byggde sig ett stort hus. Och min far var tvilling med Helmer, Hilding och Helmer, och de... Han täckte tikare i hela gården och sen fick han sparken. Farfar körde iväg honom, ja. Och han hade ingenstans. Och, ja, men då ägde min mor, Anna, ägde en del av en fastighet uppe i Mon. Och då flyttade de dit med, hade ingenting. Va? Kunde inte få, de fick låna pengar av någon annan människa i byn. Och börja från början, och det var den där vintern när det var så kallt och 39, vet du, och början på kriget. Så mamma blev väldigt, väldigt sjuk och låg på sjukhus i 5 månader och fick opereras, och de trodde aldrig att de skulle klara sig. Så jag som var 2 år gammal fick bo hos min faster. Alla trodde att vi hade tuberkulos, vet du, så mamma hade tuberkulos. Ja, ja. Så de var ju rädda för att ta hand om oss. Och min bror, han fick vara i Norrköping. Och ja, det där var ju... Vi kände inte ens igen mamma när hon kom tillbaka. Nej, nej, det för förstår hon jag. Var så dålig, vet du. Och vi hade, man är liten så glömmer man väldigt fort. Men då började de att bygga till. Det var ju bara en liten stuga. Det var så kallt så det var frost inne på insidan av huset. Så kallt var det. Var det fler fastigheter där? Ja, det fanns bara gamla hus, va? Gamla hus, ja. Och det var... Det var som en bondgård också då, ja. Eller drivs det som ja, det var ingen laggård, det byggde pappa. Ja. Så det fanns ingenting, så han byggde då ett litet hus, och sen när det blev så kallt så insåg, måste de försöka och klara av det. Sen byggde de då laggård och hade ett parkour och hönshus. Ja. Ja. Och sen så småningom så byggde han det större huset. Ja. Ja, och sen började vi ha gäster då, va? Pensionat som det hette på den tiden. Och det där, han byggde ju mer och mer och tog av egen skog, och sen skulle han bygga till och fick byggnadsförbud för Båtsholmer. De skvallrade och sa han, för det var konkurrens, vet du. Så ja, gick ja, det var konkurrens. Nej. Så de kom då, alla de där inspektörerna, och han skulle inte få, och det var det där stora huset nu vid Mon med jättestora 100 kvadratmeter, vet du. Ja. Matsal och sen sällskapsrum där uppe. Men du, hur kunde man ha råd att finansiera sånt här? Det var ju jättebygge på den tiden. Ja visst, det var det. Men han fiskade då, och han hade, och så fick de låna pengar. Ja. Av en snäll farbror upp i byn. Ja. Så att det undrar jag också, va? Hur i hela världen gick. Och så var det ju eget timmer, va? Och man hade ju sågverk här nere vid kvarn, och alltihopa var ju lokalt. Men han trakterade alla de inspektörerna till mammas goda middag och pratade. Så han fick då tillstånd att fortsätta och göra färdigt. Så det blev ju ett jättebygge. Ja, det förstår jag. Vi hade ju så mycket fester då, utöver att ha massor av människor på sommaren. Ibland upp till 100 personer. Mm. Så hade vi ju bröllop och namnsdagar, och folk dansade hela nätterna. Mm. Så vi barn gjorde ju inget annat än arbetare. Jämt. Men hur gammal var du då ungefär då? Ja, jag ända hela vägen uppifrån det jag var 2 år och upp igenom, vet du. Det var bara att jobba. Man, hela somrarna jobbar man. Och sen på påsklovet också. Ja. Så att det var nackdelen att växa upp i den miljön. Att man fick aldrig vara tillsammans med sina föräldrarna eller göra någonting roligt, va? Man bara jobbade. Nej, jag förstår att din pappa då var väldigt drivande i det här. Och, han var enormt duktig. Han var en entreprenör, kan man säga. Mycket. Mer än någon annan. Han var först med allt. Va? Ja. Men familjen var det jobbigt för. Mamma var ju fruktansvärt jobbigt, va? För att laga mat till så många. Och planera allt i förväg. Och ha alla rum med. Det var ju hel pension. Va? Ja, ja. 6 kronor hel pension. Du. Oj. 2-3 mål mat. Och kaffe, 2 mål kaffe och sen bo då.
Du förstår. Men då fanns det ju, då var det ju elektricitet och grejer och ja, det kom vatten. Ju. Det var sånt där inne. Ja, och nej, men vi hade fotogen ett tag. Jaha. I början i det mellanhuset där, kommer jag ihåg. Ja. Och så kom väl elektricitet någon gång på 40-talet, tror jag. Ja. Jag tror det. Okej. Okay. Ja. Och så borrade man brunn då, och det var, kararna var där i månader och borrade brunn då. Det, man sågade is uppe nere vid Alberts där, och alla gubbarna i byn kom och sågade is, va? Ja, ja. Och man jobbade, och tröskverken gick från ena gården ja, till den andra. Ja, ja. Och alla hjälptes åt, va? Ja, det tyckte ja. Jag var så roligt. Ja, vi barn tyckte ju det var så roligt, va? Ja, ja, det är klart. Ja. Och sen fiskade då, pappa hade upp till 100 gäddsaxar ja. Ute på hårfjädern. Som man skulle vittja 2 gånger om dagen. Ja. Och sen hålla fisken i liv då. Ja. I en stock och sen lägga det i fisklådan och skicka in det med ja. Fiskbilen. Fanns det båthus där nere då också? Eller, inte, eller var pappa något... byggde hela det. Han hade, byggde båthuset ja, också? Eget timmer. Ja. 20 båtar som han hyrde ut. Ja. Ja, men han var ju så enormt driftig, va? Ja, ja. Och en gång, och så var det sådana här monteringsfärdiga hus, vet du, ja. Att bo i, för ja. Gästerna att bo i. Ja. Och en gång då lastade de färjan så full så den höll på att sjunka. Så lastbilen fick ju backa då, ja, ja. Och det var, det, för det var, ja jag tänker på, för tidigare då fick han ju köra med häst då, ja, ja. Bläsen. Då körde han ju och hämtade gästerna ner vid färjan. Och sen hade han trampcykel med sån här paketcykel. Mm. Och den fick ju min bror hjälpa till med då. Men min bror hade väldigt tur, han, det pratar han aldrig om, men han, det där kanske vi inte ska säga. Nej. Men i alla fall, han fick vara med en kompis ute på sjön en hel månad var på varje dag. Ja. Men jag hade egentligen ingen mer än katterna, vet du. Och sen städa, bära allting till sjön, ja. Vet du. Ja. Skurvatten och lakan och allt. Och tömma alla slaskhinkar. Ja. Det fick jag göra åt flickorna, de som jobbar. Ja, ja, ja. Det enda roliga var att man provade gästernas skor och klänningar. Vet ja. Du. I smyg. Det var ju ganska roligt. Ja, ja. Ja, man förstörde ingenting, tog ingenting. Nej, nej. Nej, nej. Men, man kunde ha men det där måste ju ha blivit bra snurr på den där verksamheten då. Enormt. Och han kanske kunde tjäna lite pengar på det också, ja, och visst, kunde bygga ut. Och men så det där. Var ju det som gjorde att det ja. Arbetade så hårt, va? Ja. För att få in pengar. Den ja. Där korta, korta tiden. Va? Mm. Från midsommar och sen till i början på augusti. Ja. Men det är ju ofattbart. Ja, ja. Men då var det som du sagt massor av 50-årsdagar på den tiden. Ja. De firades ju ja, enormt. Va? Sånt, ja. Och man hade musik och dansare och... Ja. Mamma fick ligga och skrubba de där golven, vet du, det var såna svarta märken på alla golven. Ja, ja. Oh, men oj oj oj. Ja. Och jag minns att vi fick sova i en garderob, vet du, för vi, allting skulle hyras ut. Ja. Så vi hade en liten låda med våra grejer och så gick vi med den och sov ute på vindarna eller i en garderob eller var som helst för att allting skulle hyras ut, va? Så mm. man fick in pengar. Ja. Aha. Ja, det ser man ju. Ja. Men sen växte du upp lite förstås och var lite äldre och sen ja, skulle du börja i skola ju, och sådär. Skolan var ju det bästa av alltihopa. Ja. Vi började ju skolan när vi var 7 år, vet du, på den tiden. Ja. Mm. Och vår skola var Yxnö. Ja. Mm. Och sen fanns det ju Ämtervik och vi var ju ärkefiender, vet du. Ja. Oh, ja. Men vi hade sån tur att vi fick, ja, jag måste berätta vad vi pratade om tidigare en gång. Ja. Det var snöade sådant en dag. Så till och med Ringstrand som hade lastbil här och 3 flickor gick i skolan. Ja. Han körde inte, ingen kom och mamma och pappa sa du ska inte ge dig ut, det är så mycket snö. Nej, ingen kunde stoppa mig, vet du. Så jag plumsade väl iväg där och så kom jag fram äntligen över skogen då. Ja. Och Pelle som bodde i Yxnö, ja. Han kom, han hade inte långt att gå. Det var bara Pelle och jag och då kommer den där, magistern hette Bokblad, ja. Lärare hette Bokblad. Och då kommer han ut, han stod i regel och rökte cigarett i sin ljusblå pyjamas på morgonen när vi kom till skolan. Det ja. Stod han i regel i fönstret, vet du, och rökte. Ja. Då kom han ut och sa, ja, är det bara ni två? Ja, då får ni väl gå hem då, sa han. Ja, det var ju inte speciellt snällt då. Om det hade varit idag hade det varit en annan historia. Ja, ja, absolut. Ja, ja det är fantastiskt. Ja. Men det gick du här ute nu, hur många år då? I 6 år. 6 år, ja. Småskolan för fru Scheller. Ja. Och sen hade vi Bokblad som inte var så bra på lärare. Och sen lite vikarie. Ester Bölja till exempel ja. Var vikarie. Ja, det har vi hört talas om, ja.
Och sen fick vi den mest otroliga läraren. Han hette Karvonen och hade flyttat från Finland. Han hade varit med i kriget och hade granatsplitter i kroppen. Han bodde hemma hos pappa och mamma i Mon innan familjen kom. Ja. Så vi blev goda vänner. Sen när familjen kom, då hjälpte de oss i Mon på somrarna. Och han var världens bästa lärare. Kan du tänka dig att på 40-talet sitta i en liten skola med fyra klasser i ett rum och sjunga amerikanska Negro Spirituals? Ja, ja. Helt otroligt. Och sen kom han på att det fanns en kurs på radion som hette Listen and Learn. Ja. Vill ni vara så kan jag beställa material och sen kommer ni hem till mig och så kan vi börja lära oss engelska. Ja. Ja, vi var tre stycken som gjorde det, va? Och vi fortsatte sen i realskolan. Men när jag tänker tillbaka på det, va, hur fantastiskt det var att sitta i denna lilla skola vet du, och uppleva så mycket. Vi var inte efter det. Det var ju tur att han kom då. Enormt. Ja, jag beundrar honom. Jag önskar att jag kunde berätta det för honom hur fantastisk han var. Ja. Så det var en bra, och då var vi tre som började i realskolan. Och på den tiden kunde man inte åka samma dag och komma hem. Nej. För bussarna stämde inte. Så man får lov att bli inneboende då, va? Ja. I Söderköping. Och man gick ju i skolan på söndagen också. Ja. Och sen skulle man gå konfirmationsläsning. Ja. Och då sa ju prästen att man var tvungen att gå i kyrkan varenda söndag. Ja. Vilket betyder att då skulle vi aldrig komma hem, va? Nej. Det var att gå i skolan och sen var man på lördagen och sen skulle man ta sig hem. Ja. Och sen var man tvungen att gå till kyrkan på söndagen och sen var man tvungen att åka in igen. Ja. Och det var kyrkoherde Adel och han var väldigt sträng. Ja. Så vi tiggde och bad och då fick vi gå i kyrkan bara varannan söndag. Ja. Och man skulle ta sig till färjan och gå när det var mörkt på vintern. Och sen ska man ringa på telefon för att färjan skulle komma. Och där stod bussen, vet du, man var rädd att man skulle missa bussen på måndag morgon då. Ja. Så det var lite annorlunda. Ja, det var annorlunda. Och detta att bo inneboende. Ja. Då hade jag Isa, din granne. Ja. Hon och jag delade ju rum och bodde på olika ställen. Så det gick bra. Vi hade väldigt hemlängtan i början. Men det måste jag kosta betala föräldrarna boende. Ja, precis. Det gjorde de. Ja. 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 Men det var väl inte alla kanske som hade kunde göra det. Och de hade ju så dålig utbildning, min mamma och pappa vet du. Ja. Nästan ingen, mer än varannan dag, kanske upp till sjätte klass. Ja. Och att vi fick gå till realskolan, det är jag så enormt tacksam för. Jag kan inte beskriva hur jag är tacksam är för det. Ja, va? Ja. Ja. Det var ett himla gnäll varje söndagkväll när man skulle ha pengar, va? Ja, det är klart. Men det fick man liksom stänga öronen, vet du, och bara ta emot det man behövde. Ja. Sen vad hette det när det gått ut realskolan sen då? Ja. Sökte man gymnasiet då eller vad sökte du då? Många gjorde det och jag ville inte bo i Norrköping för det luktade ju så illa på den tiden i Norrköping och dåligt vatten. Och det var ju fabrikstad, va? Ja, det var en fabrikstad. Så jag ville inte gå på gymnasiet och då säger min bror som är 3 år äldre idag att ja, men du kan ju söka till seminariet i Linköping och bli lärare. Så det gjorde jag och det var en hel vecka hade vi prov för att komma in, va? En hel vecka. Ja, man måste ha prov för att komma in på... praktiska prov, läs- och skrivning och samtalsprov och allting. Ja. En hel vecka. Ja. Och jag kom in då, det var ett kvinnligt seminarium och det var ett manligt seminarium. Ja. Och det betydde ju att vi hade danser ihop och man förlovade sig med varandra och du vet. Ja, det var jättekul. Det var hålligång alltså. Det var hålligång. Men man inneboende igen. Fick inte laga mat någonstans utan man försökte att äta... vad man kunde, va? Ja, just det. Vad man kunde få i kaffekokaren. Vad var det för utbildning då? Utbildad till lärare? Till lärare, som det hette på den tiden. Folkskollärare. Ja. 4:e till och med 6:e klass fick man undervisa då. Och hur många år gick man där? Fyra år. Det är 4 år och det är ungefär idag går man 4 eller 5 år på också. Exakt. Det var ungefär samma. Ja. Det är en ganska väldigt lång utbildning. Egentligen fyra kanske, år. Men jag var ju bara 21 år när jag var färdig lärare. Vet du. Det var ju rätt fantastiskt. Sen när du var klar med din lärarutbildning då så började det stora äventyret för det, förstår jag. Det kan man säga. Det här som vi har pratat om tidigare några gånger, att det här mellan
21 upp till 30. Ja. Då var det fart på det. Och men det är det vad var det som hände direkt efter lärarutbildningen då? Jo, men då sökte man sitt första jobb. Ja. Och då ville jag inte vara så långt iväg, så jag sökte till Gryt. Ja. Som hade en stor ny skola. Ja. Jättefin skola. Och trevliga kollegor, och en av dem är min bästa vän sedan alla år. Ja. Och där undervisade jag då ett år och körde på snöiga vägar och högg min egen ved för att hålla varmt i pannan, vet du, i huset där jag bodde. Ja. Det är sådär som folk inte fattar, vet du, att man har stått och huggit sin egen ved. Ja, då ser man. Men det var jätteroligt. Och sen så sökte jag, och min fästman som jag hade, vi hade slagit upp vår förlovning, men sen träffades vi igen. Och sen jobbade jag uppe i Husbyrekarna utanför Eskilstuna. Ja. Och de lurade på mig en liten skola där jag var alldeles ensam. Mitt ute på i skogen. Men du var ju van att komma från landet. Ja, men ändå. Jag hade inga kollegor. Jag kände ingen. Jag hade ingen att prata med på hela dagen. Mer än barna. Ja. Så det var enda gången jag hade brutit. Jag hade ju sökt till den stora centralskolan. Ja, så de lurade mig. Och på den tiden vågade man inte säga från dem. Så jag slutade till jul, för jag klarade inte av det. Nej. Och sen flyttade jag upp till Hälsingland då, och Gästrikland, och jobbade och bodde ihop med min fästman då ett tag. Ja. Och vi skildes åt under goda förhållanden, men vi insåg att det där skulle inte gå så bra. Nej. Han ville inget göra och jag ville göra allt. Ja, ja, det har jag förstått. Du hade förstått. Ja, jag har förstått. Ja, precis. Ja. Så jag jobbade då i Kungsgården ett tag utanför Sandviken. Och sen flyttade jag ner i Stockholmstrakten, men det fanns inga jobb i Stockholm. Nej. Utan jag hamnade i Åkersberga, Österåker. Där Sveriges första kvinnliga präst invigdes. Jaha. Och jag var med i kören och sjöng för henne. Du. Oj. Ja, första kvinnliga präst. Jaha. Det var rätt fantastiskt. Och det trivdes jag ju jättebra. Men då tog det slut på den tjänsten. Va? Så då måste jag flytta därifrån. Ja. Fast jag inte ville. Och då sökte jag mig till Upplandsbro. Väster om Stockholm. Mm. Väster om Kungsängen. Ja. Och där jobbade jag ett tag. Och sen ville jag komma in till Kungsängen. För där kunde man ta sig med tåget in till Stockholm. Ja, ja. Och där fick jag en jättebra tjänst. Och en lägenhet. Vettig lägenhet. Mm. Och jobbade där, och sen så började jag då, och varenda lov åkte jag någonstans. Ja, men då tjänade du pengar och bodde själv och betalade boende och men sånt där. Men vet du vad? När jag fick min första lärarlöning, då fick jag också första inbetalningen på min studielån. Ja. Det glömmer jag aldrig. Kommer du ihåg vad man fick i lön då? Nej. Ungefär? Nej. Men man var ju rik när man inte hade fått någonting. Nej. Men detta att betala studielånet samtidigt som man fick sin första lön, vet du, det var, som du säger, upp som en sol och ner som en pannkaka. Men så ska det vara egentligen. Ja, då när man ska man betala tillbaka. Ja, eller hur? Ja, men så är det ju. Så är det. Ja. Ja. Och sen började jag titta på och åkte utomlands. Jag åkte till Berlin och dansade före muren i Berlin och efter muren i Berlin. Det var rätt fantastiskt. Ja, ja. Helt fantastiskt. När man tänker tillbaka på det, va? Ja, och där dansade vi på ett ställe som heter Racy. Vi hade så roligt. Och sen åkte jag till... Åkte du med kompisar då? Eller? Nej, en gång åkte jag med en kompis, annars åkte jag själv. Ja. Tog tåget. Och sen sträckte jag ut mig och gjorde saker och ting. Alla lov åkte jag någonstans. Ja. Och sen började jag jobba på arbetsläger, som jag sa tidigare. Ett i Schweiz och ett på Fair Isle utanför Orkneyöarna. Ja, just det. Ja, det var ju lite spännande, vad mycket. Jag förstår. Jag tog Islandsbåten. Ja, just och den det. Gick i land och Aberdeen och Edinburgh och hela vägen upp. Och sen åkte jag med den gode herden, liten båt med en likkista, någon som skulle hem till ön och begravas. Ja. Och där var ett mycket, mycket primitivt läger. Ja. Två oljetunnor med en bräda, det var toaletten, och sen hade du utsikt över hela Nordsjön. Ja, just det. Men där hände det lite grejer också. Ja, visst. Och sen en vacker dag, vi hade varit där en månad och vi hjälpte gamla människor som inte hade någon där ungdomar. Det fanns ju inga ungdomar kvar, va? Ja. Så vi hjälpte att måla och gräva diken och allt möjligt. Så det var ungdomar från hela Europa. Ja. Och vi fick ett får en vecka och jag skulle laga hela det där fåret, vet du. Åh, det var jättejobbigt. Men i alla fall så säger de, du Gun, det är en svensk trålare. Ja. Som har gått in i hamn på norra delen av ön. För att det var så blåste sedan.
Så vi knallade dit då. Och jag började prata med skepparen, kapten. Och vi pratade länge, länge, länge. Och så frågade jag, du, hjälper ni folk i sjönöd, sa jag. Ja. Och då sa jag, ja, det är klart att ja, vi gör, så han. Vad frågar du det för? Ja. Jo, sa jag, jag vill inte åka den där islandsbåten tillbaka. Skulle ni möjligen kunna tänka er att jag finge följa med er? För de kommer ju från Göteborg. Ja, ja. Och han tittar ju på mig som att, ja, då får jag väcka gubbarna här, och de tittade ut i sina slafar och såg på mig, och jag såg ju risig ut för jag har varit där ute hela sommaren. Ja. Och de lovade att jag ska, men då sa han, blir du sjösjuk, sa han. Ja, det blir jag säkert, men det går väl över. Har du tid då, för vi måste ha båten full med silvan. Ja, ja. Det kan ta en vecka, det kan ta två veckor. Ja. Ja, jag har tid, för skolan börjar inte förrän i augusti. Så jag var med dem i 8 dagar på Nordsjön och fiskade sill. Ja, fick ni ju sill? Massor av sill. Det fick ni, ja. Ibland då väckte de mig bara för att jag skulle få se, vet du, vilka stora mängder de fick in. Ja. Så de tyckte ju det var roligt att ha mig där, vet du. Det var inga riktiga sjöbusar då, det var trevliga. Nej, de var så snälla mot mig. Och jag tror det betydde väldigt mycket för oss allihopa. Men man tänker på att ung flicka där vågar sätta sig på en fiskebåt med 7-8 fiskegubbar. Precis. Jag menar, vem gör det? Nej, men du vet, när vi kom till Göteborg, de tjatade att jag skulle åka med dem till Smögen och fiska räkor. För de skrytte till alla gubbarna som satt nere i hamnen. Kan ni tro att vi har en lärare med oss? Men det var häftigt. Det var verkligen underbart. Men sen kom ni till Göteborg och sen skulle du börja jobba till hösten. Sen tog jag tåget tillbaka upp och började till jobba Stockholm, igen. Och hela tiden hade jag planer på vad jag skulle göra nästa gång och nästa gång. Ja. Och sen tog jag ledigt en sommar, då tog jag halva. Det var när Khrushchev hälsade på i Stockholm. Ja. Och det var ju soldater över hela stan, vet du, för de var rädda att något skulle hända. Och då körde jag ifrån Kungsängen till Tyresö varje dag för att läsa engelska så att jag fick behörighet att undervisa engelska. Ja. Man måste ha det. Så då, det kommer jag så väl ihåg när Khrushchev kom. Och sen så då hade jag papper på att jag kunde engelska. Sen tog jag en ledig hösttermin utan betalning och åkte till England och tog en Cambridge-examen. Ja. Så då hade jag också papper. Studerade bara språk då? Ja, eller? Bara engelska och få ett papper på att jag kunde ordentlig engelska. Ja, ja. Och det gjorde att jag sen kunde söka, när det kom en annons i tidningen att de behövde lärare till Liberia. Det var ju det där stora gruvföretaget Lamco. Ja, ja. Det var LKAB och som var det Bethlehem Steel i Pennsylvania och Liberianska staten som grävde järnmalm högt upp i bergen. Ja, järnmalm där nere alltså. I Liberia. Järnmalm, ja. I Liberia. Mycket högvärdig järnmalm som man hade hittat. Ja. Och det var högst upp i bergen i norra Liberia. Ja. Och jag skulle flyga dit och jag fick personintervju som man aldrig hade på den tiden. Nej, nej. Och det var jag nervös. Och vi skulle på skolresa till Gotland och allt det där hände på samma gång. Men den där karen, han gillade mig, vet du, så att jag fick ju jobbet. Och sen började man vaccineras till förbannelse och undersökas då för att man skulle till ett tropiskt land. Ja, ja. Där vad som helst kunde hända, va? Ja, ja. Men sen skulle jag då ta mig dit och det fanns inga platser på planen mer än fredagen den 13. Ja. Alltså, är folk vidskepliga? Jo, det var de, sa då. Ja. Åkte då KLM dit, nej, det gick det bra. Så när jag landade, då var det regnperiod. Ja. Så vägarna var översvämmade. Men bolaget hade givit mig vissa värdepapper som jag skulle ta med mig. Så jag och en norsk ingenjör, vi fick flyga i ett litet fyrsitsigt plan med en svart pilot. Man såg ju inte svarta människor på den tiden i Sverige. Och när vi kom in i planet så var det så rostigt så du såg igenom golvet, vet du. Jag tänkte, gud. Det var sista stunden kommande. Det är fortfarande fredagen den 13, tänkte jag. Vet du. Och, men det gick ju bra. Men då kan du med gott samvete inte vara rädd för fredagen den 13 längre då? Nej. Det är en turdag istället. Ja, jag tror det. Ja, det var ganska lyckat. Jag trodde inte att folk var vidskepliga. Nej. Hur länge jobbade du där nere sen då? Sen hade jag ett 2-årskontrakt. Ja. Och det var en internationell skola så barnen kom från
föräldrar från alla möjliga länder. Va? Ja, ja. Och vi undervisade på engelska och sen fick varje nationalitet lite extra undervisning, va? Ja, på sitt språk. Och sen fick vi, min kompis och jag, vi fick undervisa engelska till gruvarbetarna som inte kunde någon engelska. Va? Ja, ja. För att de skulle kunna fylla i papper och allting sånt där. Var det arbetare där nere som jobbade då? Ja, oja. Det var det, ja. Oja, oja. Och sen var det bara inhusfolk som var ingenjörer och, ja, precis. Och sånt där. Det, och det fanns ju allting, vet du, som ett samhälle behöver, så att det var ju helt otroligt. Ja. Och under de 2 åren så byggdes det en kyrka och det byggdes också en stor olympisk stor swimmingpool. Ja. Och i tropikerna där, det var ju helt otroligt, va? Ja. Och sen hade vi en musikal, en engelsman ordnade en musikal. För presidenten kom och skulle fira sin 70-årsdag och somnade och tyckte det var så förärligt. Så han sa, kan ni inte komma till huvudstaden Monrovia och spela? Ja. Och jag var en av primadonnerna i den där musikalen. Och, ja, det var så helt... det var lite skådespelare innan? Alltså. Det var så roligt, förstår. Och sen fick, då lånade bolaget ut oss en hel buss. Och då åkte vi flera timmar då till huvudstaden och spelade upp den där. Och det roligaste av alltihopa var att på natten sen när vi hade firat och vi bodde på det stora Ducal Palace som var det största hotellet. Nu är ju hela stan förstörd, va, av inbördeskrig. Ja. Men på den tiden var det ju ganska bra. Så ringer det och då var det 2 killar som hade sett en kille som jag brukar dansa med jämt när han kom upp i bergen. Ja, ja. Och han sa, men gud, jag känner ju den där tjejen. Ja. Jag dansar ju med henne varenda gång jag kommer upp. Vi måste fira henne. Så där kommer de i uniformer och en jeep och tar mig runt stan, vet, och firar mig. Och jag sa, jag var drottning en dag. Hur gammal var du då? Jag var närmare 30. Ja. Ja. Men jag tänker vad roligt vi hade. Och min kompis och jag, vi åkte till grannländerna. Ja. Och sen var vi börsgänget, 4 killar och 2 tjejer. Ja. Vi var ute långa tider upp i grannländerna och ute i byarna. Och alla möjliga grannländer åkte vi till. Ja, hela Västafrika åkte vi. Men där jobbade du 2 år. Ja. Sen var tjänsten slut där då? Ja, jag hade ju kunnat förnya den. Men jag hade, då åkte jag hem nu efteråt och tänkte att jag hade kunnat fortsätta. Men i alla fall. Kom tillbaka till min tjänst i Kungsängen. Och sen blev du och jobbade där ett tag. Ja visst, 1,5 år och då fick jag se annonsen om att det var ett lärarprogram sponsrat av ett college i USA. Ja. Och de tog 4 från Sverige. Ja. Och sen, det var från 7 olika nationer. Ja. Och jag, tack vare att jag hade alla de här goda betygen, vet du, från mitt jobb. Ja, ja, det är klart. Så och gjorde att jag blev antagen. Ja, och det var måste ju varit en merit att ha jobbat på det här gruvbolaget. Ja. Och att jag hade engelska och allt det där. Ja, visst. Så att jag var en av 4 från Sverige. Kände ingen. Åkte bara på början. Det var första veckan i januari 69. Och det var ju helt otroligt. Så på 18 månader skulle jag ha 4 olika jobb på olika ställen. Ja. Och det var ju det, när jag tänker tillbaka på det, det är helt otroligt. Ja, ja, det är fantastiskt. Att det gick. Men vart var det i USA då? Jag var i Ohio. Ohio? Ja, okay. Yellow Springs. Det var ett mycket liberalt college där och de sponsrade oss. Ja. Så vi var där i 3 månader och lärde oss allt om amerikansk undervisning. Ja. Och vi var tillsammans då allihopa, så vi blev goda vänner och stödde varandra. Sen jobbade jag på våren, då jobbade jag med... mexikanska arbetare som flyttar hela tiden så barnen får inte gå i skolan. Ja, ja. Så jag jobbade med dem och blev och bodde hos en änka som jag adopterade till min mamma. De firade mig och vi hade så roligt och tjänade lite pengar i alla fall. Så jag kunde köpa en liten Saab. Förstår du, en liten röd Saab körde. Hade de det där borta alltså? Ja, det var inte många som hade Saab. Nej, det kan jag tänka mig. En gång så följde mig polisen till skolan. Ja, jag undrar vad det var. Och var jag stannade, han följde mig och sa, vad har jag gjort, sa jag när jag kom fram. Nej, du har ingen gjort det, men du är den tredje i stan som har en Saab. Och du är inte härifrån, det ser vi på dina skyltar. Och bara, alltså, du behöver inte skrämma livet ur mig för att jag har en Saab. Men det var ju roligt och han sa, du måste träffa den och den som också har en Saab. Och, det var ju jätteroligt. Men vi blev så goda vänner och
de skrev artiklar om mig i tidningen och de firade min födelsedag. Och jag åkte vattenskidor på Irusjön och ja, jättekul hade vi. Ja. Men sen flyttade du runt sen skulle jag ha, sen skulle jag ha ett helårsjobb. Ja. Och det kunde vi söka. Det var vissa skoldistrikt över, inte Kalifornien, det kunde du inte söka. Nej. Men annars kunde du söka över hela USA. Ja. Och det här distriktet på Long Island, öster om New York, de erbjöd mig ett jobb. Och ja. Då fick jag tillgodoröra mig mina tjänsteår, vilket gjorde att jag fick ju jättebra betalt. Jaha. Jättebra betalt. Ja. Och då var det två av mina kollegor, en svenska och en holländare, som jobbade i samma skoldistrikt, fast ja. I olika skolor. Ja. Så att vi kunde ju träffas och bo, hon och jag bodde tillsammans. Och jag tjänade pengar så jag kunde köpa en resa. Ja. Till jul och då blev jag sjuk och jag tänkte jag skiter i det, jag måste köpa mera medicin så jag kan ja. Åka. Och de skulle inte släppa in mig i Mexiko då för jag hade till alla papper. Ja. Men jag smickrade killarna till den grad att de släppte in mig, vet du. Ja, ja. Och det var där i Acapulco som jag träffade en kompis som jag hade träffat på planet. Hon och jag, vi var ute och åkte vattenskidor och sen träffade vi de där killarna på stranden och började prata med dem. Mm. Och vi var tillsammans på kvällen och natten och sen så skulle jag åka vidare till Mexico City. Ja, ja. Men den här mannen då, Jim, han kom från Kalifornien mm. med sina kompisar och tänkte jag, hur ska vi hålla kontakten? Och han fyllde år i januari och då skickade jag en liten dalahäst. Ja. Och sen ringde han och sen hade vi då sällskap tvärs över kontinenten och skrev brev varenda dag. Ja, det var ju helt otroligt. Var det han som blev din... man, ja, och sen bilade min finska lärarvän Lilja och jag, vi bilade från New York ända till Kalifornien ja. I min lilla Saab. Ja. Och det var ju helt vidunderligt, för det är så olika ja, över hela, ja, just det. Ja, hela landet. Det var, och Saaben den överhettades upp i bergen och det var ganska dramatiskt ibland. Men den där Saaben den hade du tagit då tydligen? Ja, visst, ja. Det hade den länge. Men det var något med kylanordningen som inte fungerade. Men i alla fall, då kom jag fram och vi skulle åka vattenskidor då på helgen. Det var 4 juli som är USAs nationaldag. Ja. Och det var så varmt så vi höll på att gå ihjäl. Men Jim hade skaffat sig en liten lägenhet och han var ortopedkirurg så han bodde i regel på sjukhuset. Han hade varit gift och hade 2 söner i sitt första äktenskap. Ja. Men han hade varit skild ganska länge så jag... tänkte inte någon på det va? Alla måste ha en chans. Ja. Så att då hade jag tänkt att jag skulle åka till Japan. Jag försökte hitta jobb i Japan. Ja. Men det var så dyr biljetter så då säger han. Ja men vi kanske kan åka till Hawaii innan du får tillbaka till Sverige. Ja, ja. Och det var där han friade vet du. Jaha. Ja. Ja, det var väl, det är ju inte alla som friar, får med att bli friad på Hawaii. Nej, det var mycket, mycket romantiskt. Ja, det kan jag tänka. Mycket, mycket. Och vi simmade överallt. Vi hade så roligt. Ja, ja. Och då sa jag, det enda är att jag skulle vilja att jag gifter mig oss i Sverige för att jag vill att mina föräldrar ska vara med. Va? Ja. Ja. För jag var, då var jag ju över 30 år. Va? Jag var ju 34 år. Ja, ja. Så att jag var ju... Det var ju på tiden. Ja, det var på tiden. Ja, var på tid. Ja, men det är som alla tjatade här. Ja, men idag är det ju så också, vet du. De är sena nu med. Ja, ja men ja. På den tiden så sa ju alla, när ska du gifta ja, dig då? Just det. Ja, visst. Ja. Alla andra var ju gifta ja, redan. Ja. Ja. Ja, men så var det. Så det gjorde vi och sen så hade jag fått ett halvt resestipendium, så kallat Fulbright-stipendium. Ja. För att uppmuntra folk att arbeta i andra länder ja. Och sen ge sina erfarenheter i sitt hemland. Ja. När vi alldeles nygifta fick jag inte visum att fara tillbaka för det hade blivit nya regler. Ja. Jag skulle bo i Sverige i 2 år. Här var vi nygifta. Ja. Och amerikanske konsuln säger, well, Mrs. Johnston, you made the bed, you sleep in it. Jaha. Jag fick flytta hem till pappa och mamma och börja vikariera. Ja. För jag hade ju givit upp min lägenhet. Då. Ja, ja. Och sen pappersexercis. Då flyttade du hit ut alltså? Ja, det var, jag hade ju givit upp min lägenhet. Ja, vet du. Ja. Jag skulle ju flytta tillbaka med honom. Ja.
Vi hade köpt en stor dalahäst. Ja. Han fick flyga hem ensam med dalahästen. Och den skulle de skära upp för de trodde att han smugglade droger i den där. Ja, ja. Ja, men gud, ja, sådär. Och sen pappersexercisen tog 2 månader innan jag fick tillstånd att komma tillbaka. Det var... Men när kom du, när kunde du åka tillbaka sen då? 2 månader, men det var meningen att det skulle bli 2 år, va? Men vi jobbade ju med papper och skickade papper till Washington, vet du, till förbannelse. Så äntligen då så fick jag lov, fick jag visum. Ja, och då flyttade du till Kalifornien då? Ja, då flyttade jag in i den lilla lägenheten som han hade, va? Ja. Den hade han fyllt med blommor när jag kom och det, det var helt otroligt. Ja. Och naturligtvis då så blev jag gravid direkt. Ja. Så att, vad skulle jag göra? Han var borta hela dagarna, till sent på kvällen. Ja. Så jag gick till skolkontoret och sa, jag kan sopa golvet, jag kan göra vad som helst, bara jag får något att göra. Ja, ja. Och så fick jag jobba i deras läsklinik och fick nya goda vänner. Och på det sättet så. Och sen började jag jobba, när Erik var nyfödd, då började jag jobba med svenska skolan en gång i veckan. Körde ganska långt. Så på det sättet så... Så hade jag saker och ting att göra. Och sen fick vår andra son 1,5 år senare. Ja. Och då flyttade vi till där vi bor nu. Ja. Vilket är... Det är i norra Kalifornien där. Ja, det är öster om San Francisco. Ja. Och där har vi ett par... Vi har mycket mark, va? Stor markområde. Och det är ett paradis på jorden. Ja, ja. Helt otroligt. Ja. Men tyvärr efter 2 år så... Sen åkte vi hem när Erik döptes. Då var Jim med. Och sen så åkte jag då på somrarna och han hade någon patient som, en asiatisk patient som avgudade honom och han lämnade mig. Ja, ja, ja. Vi hade varit gifta i 10 år med ett brev på dörren. Ja. Att var inte orolig över mig, jag kan klara mig och han hade, säger han då. Men jag stod ensam med 2 barn. Va? Ja, det var ju inte speciellt trevligt. Fruktansvärt. Ja. Men han betalade ju, tack och lov. Han betalade. Ja, ja, men var aldrig far till mina pojkar. Aldrig. Nej. Inte någon gång. Nej. Han klarade inte av barn, va? Så. Men du har ju väldigt bra kontakt med dina barn förstås. Ja, men visst. Jag var ju både och, vet du. Ja. Men jobbade du sen då? Ja, sen när de... Jag var hemma ett tag då och jobbade bara... Och sen började jag... Ja. Och frivillig jobba. Men sen undervisade jag i nästan 20 år i USA. Ja. Och sen 81-82, det glömde jag berätta för dig. Då flyttade vi till Sverige 1 år och bodde i Sigtuna. Jaha. Och det visade, med barna då, ja. Ja, och de var ju, gick i tredje och fjärde klass bara. Och jag undervisade där och det lustiga var att jag var ju tvungen att hitta någonstans att bo. Ja. Och jag vill inte bo i en lägenhet i Märsta, vet du. Nej, nej. Efter att jag kommer från ett stort ställe. Nej, nej. Så då var det en annons, konstigt nog, i tidningen att det var ett hus som var till hyr. Och då ringer jag och då säger, ja, var ska du? Ja, vi ska vara iväg ett tag, säger mannen. Jaha, du, säger jag. Var ska du då då? Ja, vi ska till Liberia, sa han. Jaha. Precis. Men vad då? Ska du jobba för Lamco, sa jag. Ja, ja, sa han. Hur kan du veta det? Ja, men där har ju jag jobbat. Så. Ja, vilka tillfälligheter. Då fick jag hyra huset med 2 pojkar. Du vet, det hade ju ingen gjort annars. Hyrt ut åt en ensam mamma med 2 pojkar. Aha. Aldrig i livet. Så det var ju jättebra. Och sen började vi karriera och sen tog jag över en 6:e klass hela skolåret. Ja. Ett fantastiskt år. Åkte skidor och skridskor och... Ja. Men du blev inte kvar i Sverige då? Då var det var det största beslutet. Ja. För då var mina föräldrar gamla och jag tänkte, tänk, och kronan är precis som nu. Ja. Dollarn stod i 10 kronor, vet du. Så jag hade ju kunnat köpa ett hus, vet du. Ja. Och haft det jättebra. Ja. Men jag ville att pojkarna skulle växa upp i USA. Jaha. Ja. Av vilken anledning då? Ja, jag kände att det var mera möjligheter på den tiden. Det fanns mera... Jag tyckte det. Ja, ja. Ja, men det kan jag ju för sig förstå. Men det var ett mycket svårt beslut. Va? Ja, men jag ångrar mig aldrig. Nej. För vi hade hyrt ut vårt hus, va? Ja. Det där året. Så sen kom vi tillbaka. Och... Ja. Så det är samma hus ni har kvar där borta? Då? Ja, jag har bott där nu i 50 år. Ja. Efter allt åkande så uppskattar jag att ha någonstans där man kan stanna.
Och sen tycker de om att komma tillbaka hit varje sommar. Men det är klart det. Så det är inte så lätt, de säger det. Ja, du kan ha en fot i varje land så länge skrevet håller. Ja. Det är väl bra, va? Ja, det är det. Alltså. Jättebra. Ja. Och nu när jag är gammal är det svårt. Ja. Nu är det svårt. Ja, kan jag tänka. Ja. Ja, men vilken historia. Ja, vilket liv du har haft. Ja, vilket liv. Innehållsrikt och... Ja, att jag vågat så lite, mycket. Man blir lite avundsjuk faktiskt. Ja, det är bra. Ja, man blir lite avundsjuk. Ja, jag håller med dig. Kanske fler skulle ta fasta på det. Men detta att man har vågat så mycket, va? Ja. Inte känt en enda människa och bara givit sig ut. Och jag har adopterat mammor överallt och fått vänner för livet överallt. Ja. Jättekul. Gun... Vilken härlig pratstund vi har haft. Jag håller med dig. Va? Ja, toppen. Det blir många år till, hoppas jag. Ja, det. Det är väl frågan nu. Ja. Nej, men det var kul att höra din berättelse. Tack här. För att du frågade. Och så kanske vi kan dela med oss om den här till andra liksom, som får lite inspiration. Och, precis. Sådär, så att, jag tycker det är så roligt att du frågade mig. Ja. För du vet det aldrig, jag menar aldrig. Nej. Det är aldrig någon som frågar om vad jag gör eller vad jag har gjort. Det är märkligt. Det har varit så i alla år och det är tråkigt att det är så, va? Då var det på tiden då. Ja, du är den första. Okej. Tack. Tack ska du ha, Hans. Jätteunderbart. Jättebra. Toppen.